God morgon och välkomna till Nobelmuseet. Nu hörde vi Storkyrkans klockor klämta så att klockan är 8 och vi kör igång. Och särskilt välkomna till er som följer oss på webben också. Det här är den första av Formas 4, eller åtminstone 4 frukostar för i år. Och formatet är detsamma. Vi för ett samtal mellan forskare, företrädare för politiken, näringslivet och det civila samhället. Vi håller på i en timme så att jag lovar att ni får gå klockan 9. Och vi håller oss till de ämnen som det formas av och finansierar forskning. Och det är miljöfrågor, det är areella näringar och samhällsbyggande. Och idag ska vi tala om samhällsbyggande. Och vi ska tala om den hållbara staden som ju är jätteviktigt för att kunna nå FNs globala hållbarhetsmål. Klara klimatfrågan och mycket annat. Och den fråga som vi ställer oss idag, det är vad händer när bygget är klart? I år finns det prognoser på att vi ska bygga 75 000 nya lägenheter eller bostäder. Vi har inte byggt så här mycket på sedan miljonprogrammets tid. Och för att ytterligare boosta det här har ju bostadsminister Peter Eriksson och regeringens samordnare Johan Edstav valt ut 9 områden i 6 kommuner där också staten ska ta och hjälpa till med infrastruktur och se till att man får ihop ett bra samhälle. Och det är ju inte bara fråga om att bygga utan man ska ju leva också. Att hur skapar vi långsiktigt hållbara städer där också invånarna eller de som bor där kan ta och leva hållbart? Och hur moderniserar vi äldre stadsdelar och tar hand om de här så vi inte bara bygger, vi lämnar och sen så tar det och förfaller? Och vem är det som har ansvar för det här och har ansvar för att det ska ta och förvaltas på ett bra sätt? Det här ska vi ta och diskutera idag. Och vi har spelregler på de här frukostdagarna. Mina inledare får bara tala högst 6-7 minuter. Och där är jag snål smålänning så att det är så lång tid som gäller. Jag ställer någon eller kanske några frågor. Sen tar jag upp alla talare på scenen för en dialog mellan er och framförallt att ni i publiken har möjlighet att ställa frågor och kommenterar. Och så slutar vi senast klockan 9.00. Så nu kör vi. Och först upp på scen är Cecilia Katzev. Välkommen. Tack. Cecilia är forskare i hållbarhet, beteende och design här i Stockholm på KTH och är docent i interaktionen människa och dator. Stämmer det? Det stämmer. Och du kommer att tala om hushållens roll i framtidens elnät. Mm. Så varsågod. Tack så mycket. Tack för inbjudan att tala om hållbart samhällsbyggande och vad som händer när bygget av en stadsdel är klart. Jag funderade på hur min forskning hänger ihop med det ämnet och vad det egentligen betyder när bygget av en stadsdel är klart. När är det klart? Byggnaderna är på plats, kanske också infrastrukturen och de fysiska delarna klara. Men byggandet fortsätter med att folk flyttar in och lever sina liv. Invånarna skapar sina vardagsvanor utifrån och i samverkan med den miljö som finns på plats. Jag har sett exempel på, och det finns säkert många, utställningar av bostäder och teknik där det levda livet blir ett helt annat än vad bostadsbolag och teknikutvecklare har kunnat förutse. Jag intresserar mig för på vilket sätt tekniken i bostäder har kunnat i bostäder hänger ihop med de livsstilar människor formar i stadsmiljöer. Särskilt för människors energianvändning och matkonsumtion. Eftersom det är så grundläggande funktioner i våra liv. Och eftersom sätten vi använder energi på och hur vi konsumerar mat i så hög grad styrs av system som är bortom oss själva som individer. Det är också intressant att se hur vårt förhållande till energi och mat har förändrats över tid. Bilden bakom mig. Oj. Den bilden. Den illustrerar ett ganska direkt förhållande till energi.
Innan vi hade elektricitet var man tvungen att hugga ner träden, hugga veden, bära in den i huset och elda för att laga mat. Man kunde troligen känna direkt i kroppen hur mycket arbete som behövdes för att laga ett mål mat. Med elsystemets konstruktion förändrades människans förhållande till energi radikalt. Skapandet av energitjänster för uppvärmning, belysning, matlagning och transporter var inte längre beroende av det egna kroppsarbetet. I vår del av världen har elen blivit osynlig. Och även den energi som krävs för att framställa den. Elsystemets tekniska, ekonomiska och sociala påverkan i samhället har varit enormt stor och fortsätter att vara det. Men det utesluter inte att vi människor också kan påverka systemet. Vad ska vi göra för att integrationen av de nya elnäten i våra bostäder ska ske utifrån människan och inte utifrån tekniken? Våra livsstilar och beteenden påverkas av den fysiska och tekniska miljön som omger oss. Det är egentligen så självklart att det nästan inte behöver sägas. I en bostad blir det tydligt exempelvis genom hur våra kök ser ut. Det här är ett kök i ett torp från 1910-talet. Det illustrerar det slitsamma arbetet i ett kök där bänkhöjden är för låg för kroppen och där bristen på avställningsytor, lådor och skåp är uppenbar. Och vad har det med smarta elnät att göra? Jo, det har med synen på hushållens vardag att göra och hur det kopplas till design. Av fysisk och teknisk miljö. Hur betraktas människan i de nya smarta elnäten? Vilken bild ges av människan genom den teknik som skapas och genom de visioner som ligger bakom teknikutvecklingen? I vårt nyligen avslutade projekt Smarta elnät för vem såg vi ett starkt tekniskt fokus i pilotprojekt där smarta elnät installerades i bostäder. Samhällsvetenskaplig eller beteendevetenskaplig kompetens fanns sällan med i utvecklingen av systemen som skulle användas av privata hushåll. Det visade sig också att i vissa av projekten sågs användare, alltså hushåll, snarare som ett hinder än som en viktig resurs i att förverkliga smarta elnätsvisionen. Hinder var till exempel att användare värnar om personlig integritet, deras brist på tid och intresse och svårigheten att förändra invanda beteenden. Och här ringer ju en varningsklocka. Ja. Vilken bild förmedlas till exempel av människan i den här bilden till vänster som jag hittar på nätet och som ska visa ett smart hem? Det är ett hem med sensorer som känner av olika händelser i rummet som närvaro och rörelse och olika automatiska temperaturfunktioner. På den här typen av bilder visas ofta displayer där hushåll kan läsa av sin energianvändning och få annan information om till exempel hur elpriserna kommer att se ut framöver så att besluten som fattas i hemmet kan anpassas efter den informationen. Vilken bild förmedlas av människan i den här typen av bilder? Jag vet inte vad ni tycker, men själv slås jag av renheten i den här vänstra bilden. Och hur städat allting är. Man ser aldrig bilder på smart teknik i den här typen av hem till exempel. Det är det vanliga hemmet. Den australiensiska, den australiensiska sociologen Jolande Strängers och kollegor har skrivit teknik. Det handlar om teknik. Nu blir det helt galet här. Så. Hon har skrivit om att de nya energisystemen förmedlar en bild av människan som en rationell maskulin individ som hon kallar då för resource man. Frågan uppstår om hur den nya tekniken skulle kunna designas för människans levda liv istället för användning av teknik. Till exempel slarviga hushåll som utöver vuxna individer också består av barn och husdjur. Hur kan tekniken ta vara på en mindre effektiv tillvaro och sikta på långsamhet istället för snabbhet? Mina kollegor, designforskarna Karin Arnberger och Love Broms, har bland annat studerat underliggande genusstrukturer i hemmens energisystem. De intervjuade olika hushåll om deras energianvändning och gick med dem på en tur
i husen för att ringa in platser förknippade med energianvändning. De fann bland annat att utrymmen där energimätare fanns var väl undangömda i skrymslen som i källare eller garage. Eftersom mätarna inte heller var så estetiskt tilltalande i sin utformning passade det bra att de var undangömda. Mina kollegor ställde frågan hur mätare skulle kunna utformas för att passa bra i rum där fler personer i hushållet vistades och hur informationen skulle presenteras för att bli tillgänglig för fler. De kom förstås på många idéer och det här är en av dem. Det här är Energy Aware Clock som designades för att visualisera information om elanvändning på ett sätt som bröt upp från den rådande normen av gömda system som är svåra att reflektera kring. Klockmetaforen signalerar till de boende att sätta energianvändningen i centrum på en central och delad plats som till exempel köket. Precis som en köksklocka som är tillgänglig och lättanvänd för alla i hushållet. Och med den här bilden så kommer jag att avsluta. Jag tror att jag har sagt något om vad som kan hända när byggnader är på plats och när människor flyttar in. Tack så mycket. Tack så mycket, Cecilia. Hur långt tycker du att vi är ifrån det här där människa och teknik samspelar? I den moderna tekniken, de smarta elnäten, så tycker jag att det är ganska långt ifrån ett gränslöst samarbete eller samverkan. Jag vet också att ni har studerat, kan man påverka människor att agera energismart? Man försöker påverka vad fungerar och vad fungerar inte. Ja, det beror på vad man menar med påverkan. Man är ju en del av ett system. Många försök som har gjorts har ju handlat om att påverka individer. Men individer ingår ju i ett större system där det finns andra intressen än att just använda energi som står i fokus. Så att när man integrerar allting i det här intresset, då kan det fungera bättre. Men till exempel att gå in på en hemsida när man kommer hem trött från jobbet och andra saker att göra för att titta på hur man ska, när man ska optimalt då ställa in sin tvättmaskin att tvätta, det kanske fungerar ett tag, men inte på lång sikt. Tycker du att man lägger för mycket ansvar på oss individer? Ja, det tycker jag egentligen. Jag tycker att man ska se helheten. Att det går inte att komma fram om man inte har ett helhetsperspektiv. Tack så länge. Tack så mycket. Då är det dags för en välkänd profil, Allan Larsson. Jag vet att Allan har och har haft många olika hattar. Men idag är du här som boende i Hammarby Sjöstad och ordförande i föreningen Elect City. Och du kommer att tala om hur man kan förnya en ny stadsdel. Just det. Tack så mycket. Trevligt att vara här. Och jag är ordförande i Electric City som är en innovationsplattform med ett 30-tal företag som medlemmar och ett antal partners. Och vi har också cleantech-företag som partners i detta. Vi kallar vårt projekt Hammarby Sjöstad 2.0. 1.0, det är det som har byggts, som fortfarande är under byggnad. Men vi vill ta det till nästa nivå av innovationer för hållbar utveckling. Och därför talar vi om att även en ny stad måste förnyas. Stadsbyggnadsfilosofin är ju att exploateringskontoret driver detta och sen är allting klart. Och så förvaltas den. Och då är det bostadsföretag och kommunala förvaltningar som förvaltar. Vi tror att det tillhör gårdagen att nu måste vi tänka mer hur man ständigt förnyar. För att förstå det här med 2.0 så måste man ha en liten bild av 1.0. Och så här är det. Längst till vänster bilden av Lugnes industriområde som det såg ut på 90-talet. Ett nedkört industriområde. Tanken på att här förlägga OS 2004 drev utvecklingen. Vi lyckligtvis tog Aten hand om det och vi kunde bygga en fin stad som blev Europas första green capital. 2.0 ska vi hoppa över snabbt till. 1.0 det är det ni ser när ni kommer till Sjöstaden. Och det handlar om
inte bara hållbar stadsbyggnad utan smart and sustainable. Och det är två starka drivkrafter som vi har nytta av, elektrifieringen och digitaliseringen. Och vi vill alltså ta Hammarby Sjöstad till nästa nivå av innovationer för hållbar stadsutveckling. Och vi arbetar på tre fält som testbädd, som Urban Living Lab för forskningen och som exportplattform. Vi har väldigt mycket intresse. Kina bygger Hammarbystäder på löpande band. Det är det som är svanenmärkt här. Det används uttrycket Hammarbystad i Kina. Så det är transporten av byggnaderna det handlar om. Och här är ett exempel på hur det fungerar som testbädd för övergången till elbilar. Allting finns för en snabb övergång till elbilar. Bilarna finns, energin finns, tekniken finns. En sak som saknas. Laddutrustningen sitter inte på vägen framför min bil. Och så länge den inte gör det så går jag inte och köper en ny bil. Därför är det laddutrustningen på väggen, hönan och ägget. Och så där ser det ut nu i våra garage. Vi har 300 laddplatser installerade. I Hammarby Sjöstad är vi 0,2% av Sveriges befolkning. 2 promille av Sveriges befolkning. Vi har 8% av laddstationerna. Det är ett exempel på detta. Sen har vi 5 andra initiativ som jag vill ha snabbt i rubrikform ska gå igenom. Vi är en testbädd för bilpool hemma. 3 familjer delar på en bilpool som finns i garaget. Vi har upphandlat transporterna till och från våra miljörum. Och vi har ställt kravet på att det ska vara koldioxidfri transport. Vi är med i Taxi Stockholms nollzon. Så att när man beställer på telefon en taxi, då går i första hand utropet till elbilarna. Taxi Stockholm ska vara övergå till elfordon 2025 och vi vill hjälpa till med detta. Vi har 140 000 taxiresor i Hammarby Sjöstad över året. Så det är en potential för att hjälpa till. Vi är en testbädd för att främja elcyklar. Vi hade 10 bostadsrättsföreningar som fick en cykel vardera förra året. Delade upp på 3 veckors perioder. Och så skulle man då använda detta för att åka till jobbet. Väldigt populärt och många har nu tagit över och skaffat sig egna cyklar. Vi har tagit fram en bussplan Stockholm. Det är det största greppet. 330 bussar som ska elektrifieras. För att när vi elektrifierar kör vi 3 gånger så lång sträcka på samma mängd energi. Det är väldigt viktigt att göra. Och vi pushar Stockholms läns landsting att genomföra den här operationen. Och där finns mycket att säga av det. Jag vill bara nämna det. Sen, detta var nu transporterna. Så nu tittar vi på byggnaderna. Hammarby Sjöstad blev inte fullt så bra som det var tänkt när det byggdes. En del av byggnaderna ligger för högt i energi. Och vi ska trycka ner detta. Och här är vårt arbete. Testbädd för energi hemma. Och vi har 40 bostadsrättsföreningar som är med i det här arbetet. Och vi arbetar inom klimatklivet för att reducera, återanvända och ställa om till förnybar energi. Och här är lite exempel. Energi hemma, 7 exempel. Vi har energiansvariga. Här är ett möte med de energiansvariga. Vi har ett 40-tal sådana i varje förening som ska vara lika på alerten med energin som det alltid är någon som är på alerten med räntor och lån. Men det finns inga normalt i en bostadsrättsförening som tänker på detta. Det ska vi göra. Målstyrd energiförvaltning. 10-tal bostadsrättsföreningar. Sätt ett mål. Skaffa en entreprenör som genomför det. Frånluftsvärmepumpar. En förening har sparat 500 000 per år på detta. Integration av värmekyla. Coops kylsystem och bostadsrättsföreningens värmebehov är ihopkopplat. Besparing 600 000 per år. Vi byter till LED-lampor. Den här bilden är på ett möte där man får information om LED-lampor. Bergvärme, solenergi, utnyttja befintliga installationer som har stått lite passiva och investera i nästa generation. Det här är en annan, ett del av detta. Testbädd för länka, lagra, ladda. Det är framtiden att integrera transportsystem och energisystem. Vi länkar solenergin till byggnaden. Vi lagrar energin i bilbatterierna. Vi kapar effekttopparna. Vi laddar bilarna på nätterna. En tredubbel win-win-situation. Bättre utnyttjande av solenergin. Vi blir av med de här effekttopparna. Och vi får den billiga energin till bilarna på natten. Så har vi ytterligare ett antal testbäddar. Testbädd för Internet of Things och 5G. Tillsammans med Intel.
Vi har Dela hemma. Det är ett projekt för att främja e-handel och hållbara transporter. Ni vet det där sista, e-handel, man beställer Amazon och det kommer, men det hamnar hos ett företag som ska leverera hem och då ska sitta halva dagen och vänta. Det där ska vi ta bort, den genom ett digitalt mottagningssystem. Vi har ett stort arbete som KTH driver om framtidens energisystem. Vad händer när vi blir allt mer börjar producera energi? Hur ska då systemet se ut? Vi har matchmaking för cleantech-företag. Vi har 44 företag som har deltagit i detta. Vi skriver nu MOU med Kina och Indien för de vill ha tillgång till den här tekniken. Vi har fungerat som en exportplattform och det är IVL som driver den och där tar vi emot de besökare som kommer. Vi har fortsatt stort intresse från Kina och nu också andra länder. Här är våra medlemsföretag. Volvo, Scania, ABB, Siemens, Vattenfall, Renault, Nissan, Skanska, Riksbygge, ja, ni ser alla där. Där finns forskningsinstitutioner som KTH, RISE, IVL, Energiforsk och så vidare. Stockholms stad är med. Så, sista bilden. Detta är färjan mellan Hammarby Sjöstad och Södermalm och den ska också elektrifieras. Tack så mycket. När du talar om vi, vem ja. Är vi? Ja, det är vi det. Jo, det är så att det finns dels en organisation som heter Sjöstadsföreningen som är baserad på bostadsrättsföreningarna. Och vi är då den parallella organisationen till detta, innovationsplattformen med alla de här företagen. Och de är intresserade av att vara i Hammarby Sjöstad därför att det är stor internationell uppmärksamhet. Det finns också de här utvecklingstankarna om att ta stan till nästa nivå. Och det vill man vara med. Och vi diskuterar nu, utöver de här företagen så har vi 10 företag till som är på väg in. För de vill vara med och göra projekt hos oss. Vad är det som har gjort att det här har skett i Hammarby Sjöstad och man har ju byggt andra stadsdelar i Stockholm ungefär samtidigt. Ja, Hammarby Sjöstad fick en uttalad roll som föregångare på hållbarhetsområdet. Och det är ett fantastiskt jobb som har gjorts av Stockholms stad. Men det är bara det att när de tror att de är klara så lämnar de för att flytta till Ropsten och gräva en grop där. Och det är det som är feltänket. Att man måste hänga i. Och nu gör vi detta med minimal insats från Stockholms stad. Vi har miljöförvaltningen och Invest in Stockholm som är väldigt aktiva i det. Men överlag är inte Stockholm särskilt närvarande. Och vi är glada för detta. Stockholms stad har lämnat en diamant till oss att slipa. Ja, i Hammarby Sjöstad det är ju ganska välbärgat område med ja, människor som är med god utbildning och stort inflytande. Hur gör man i andra stadsdelar där befolkningen ser annorlunda ut? Man kan väl säga att det är sant som du säger. Men det betyder också ett större ansvar. Därför att ju högre inkomst vi har, ju större påverkan har vi på miljön. Så därför är det naturligt att vi ska börja gå före och göra någonting. Andra stadsdelar, det är svårt för mig att ge råd hur man ska göra. Men jag tror att i alla stadsdelar finns krafter som är beredda att engagera sig. Och det gäller bara att skapa organisation för det. Tack så länge. Då har vi nästa talare och det är Maria Gardfjell. Gardfjell och kommer från Uppsala där Tack. Du är kommunalråd och i Uppsala bygger man jättemycket. Så berätta hur ni tänker. Ja, tack för att jag fick komma hit. Jag är kommunalråd i Uppsala med ansvar för klimat och miljö främst. Uppsala växer. Det är utmaningarna som vi måste växa mot. Och det här är några av våra utmaningar. Fossilfritt 2030, klimatpositivt 2050. På klimatområdet så har vi ett väldigt starkt samarbete med både våra två universitet, Uppsala universitet, SLU, och med näringslivet och med olika organisationer. I någonting som vi kallar klimatprotokollet. Som är ett lokalt Parisavtal. Vi har jobbat som Parisavtalet att alla bidrar med sina delar. Långt innan man uppfann den metoden i Paris. Vi siktar på att bli 350 000 invånare 2050. Det innebär att vi ska växa med ungefär 60%. Jag ska säga inledningsvis här att jag var glad. Peter Eriksson nämndes ju inledningsvis och
Igår så släpptes ju nyheten att idag så fattar regeringen beslut om att slopa bygglovskraven på solceller på taken. Det är ju en väldigt glädjande nyhet för mig som kommunalråd i en stad där klimatintresset växer starkt. Jag tänkte ta upp tre intressanta saker. Det ena är ju det här som Allan pratar med om. Hur får man ett engagemang och en delaktighet i arbetet för en omställning och en utveckling av våra städer? I Uppsala har det visat sig att studenterna är nyckelaktörer. Vi vet inom IT-sektorn hur viktiga ungdomarna och studenterna har varit för utvecklingen inom digitaliseringsområdet. Och vi ser exakt samma mönster nu inom energiområdet. Uppsala kommun samarbetar med universiteten om just att skapa möjligheter till samverkan där också studenterna har en väldigt viktig roll. De här bilderna visar en diskussion med vårt kommunala bolag Sportfastigheter om att skapa giftfria konstgräsplaner där helt nya innovationer växer fram i studentprojekt. Det här är väldigt intressant tycker jag. Jag ville bara ändå nämna det. Testbädd Uppsala är vår satsning. Vi har gett ägardirektiv till alla våra kommunala bolag att vara testbäddar. Och allt som är i linje med vår mål och budget ska man kunna genomföra utan några större problem. Och vi bidrar också med att skapa de här plattformarna för samarbetet med universiteten, med forskning, med extern finansiering och sådana saker. Och här har vi då några jätteintressanta exempel på projekt som verkligen visar vägen. Till exempel samarbetet mellan Stuns Energi och Industrihus. Där vi satsar då på solel, vertical wind, ellagring, likströmsnät, open data. Och just med tanke på att det är open data och kopplingen till digitaliseringen här så ser vi också företag växa fram kopplat till våra kommunala bolag. Och det är ju alla de här områdena som Allan har pratat om egentligen som vi också jobbar med i Uppsala där Smart Cities går ihop då med satsningarna på miljö och klimat. Skolfastigheter. Vi har gett ett särskilt direktiv till våra skolor att jobba med giftfri miljö. Det gjorde att de nu har tagit initiativ till en solelssatsningar. Men också att investera i miljövänliga batterier som är byggda av bomull och saltvatten. Det är en helt ny teknik som nu utvecklas i Uppsala tillsammans med de företagen. Jag har en käpphäst. Och det är att det behövs mer energipolitiker. När man pratar om energipolitik på lokal nivå så pratar man ofta om att det är så att kommunerna har egna energibolag. Det har inte kommunerna i så stor utsträckning längre. Men nu när vi ska få fram de smarta elnäten, elektrifiera stadstrafiken, skapa förutsättningar för fjärde generationens fjärrvärme som ju kan växa fram i de här nya stadsdelarna. I Uppsala har vi ju ett avtal med regeringen om nya städer. Det här kan fjärde generationens fjärrvärme växa fram på bred front. Men sen ska den också knoppas in då i de gamla stadsdelarna. När alla de här sakerna ska komma fram, då behöver vi energipolitiker. Vi behöver en kunskap och en erfarenhet så att inte politiken blir en bromskloss i den här utvecklingen. Det är en stor utmaning för den lokala nivån. Jag vill bara avslutningsvis ta upp ett annat exempel från Uppsala som visar lite grann på utmaningarna för oss. Vi har byggt Uppsala på åsen. Det är vår dricksvattentäkt. Det är som att sätta skithuset på brunnen kan man säga. Och nu när vi växer i Uppsala så blir det här ännu mer tydligt att vi måste vidta åtgärder för att skydda grundvattnet långsiktigt. Och vi har gjort funktionsanalysen för hela åsen, hur den fungerar. Vi har digitaliserat all data. Vi har all kunskap. Men nu ska vi börja använda den. Och det här leder ju till att vi ställer hårda och tuffa krav i nybyggnation. Det här skapar enorma goda möjligheter för innovation och utveckling och forskning. Och den måste ske snabbt när vi ska bygga det här. Men den stora utmaningen
Även om vi bygger 3000 nya bostäder om året i Uppsala så är ju merparten av staden redan byggd. Och här behövs det då helt nya arbetssätt, finansieringsmöjligheter och utmaning att samarbeta på bredden med fastighetsägare, med Uppsalabor, med olika företag, att också implementera den här nya tekniken i de gamla stadsdelarna. Och här behöver vi jobba på alla fronter samtidigt, och då behöver vi sådana här goda exempel som Allan har visat här tidigare som en ledstjärna, så att vi verkligen kan jobba med det här i alla stadsdelar och inte bara i de nya stadsdelarna. Tack så mycket. Har ni något projekt i de gamla stadsdelarna? Vad gör ni i Gottsunda till exempel? Gottsunda har vi ju så sent som för några veckor sedan tagit ett beslut om att ta fram ett helt nytt planprogram där vi ska utveckla Gottsunda både utifrån den sociala hållbarheten. Vi har stora utmaningar i stadsdelen med gängkriminalitet och dålig utveckling socialt på många sätt. Men här gör vi satsningar, och där har jag i alla fall varit väldigt tydlig med att de här nya miljöteknikerna som vi vill satsa på i de nya stadsdelarna, de måste också in i Gottsunda. För vi måste ju visa att vi verkligen vill satsa på Gottsunda på samma sätt. För där bygger vi ut både kring centrum med fler bostäder. Men vi bygger också om en del och satsar på parker och annat som gör att Uppsala ska, eller Gottsunda ska bli en mer attraktiv stadsdel. Och dessutom ska vi också knyta ihop Gottsunda med en ny station södra Uppsala med spårväg. Och sen in mot stan då också med spårväg. Och det här, den typen av integration som nya kollektivtrafiklösningar kan ge, den är guld värd. Den här södra Uppsala eller södra staden är väl ett av de här nio områdena. Ja. Vad har varit viktigast i det här avtalet, eller vad är det viktigaste med att vara ett av de här områdena? Ja, det absolut viktigaste för oss, det har ju varit att för hela Uppsalas del så behövs det verkligen fyra spår på järnvägen mellan Uppsala och Stockholm. Det är det viktigaste. Men sen är det också otroligt viktigt att kombinera sådana typer av satsningar med också satsningar på bostadsbyggande och smarta kollektivtrafiksystem och ett nytänkande. Och jag är ju helt övertygad om att den södra staden nu kommer kunna bli det första helt utbyggda smarta fjärrvärmenätet. Så det diskuterar jag jättemycket med Vattenfall, som ju också är väldigt intresserade nu att gå in i de här projekten tillsammans med oss om det. Vad ser du den största drivkraften? Är den hos näringslivet, invånarna eller politiken? Det beror på vilken fråga det är, men jag tycker att jag ser ett stort engagemang på väldigt många håll och kanter. Naturligtvis är ju städerna, de stora kommunerna, de är starka i utvecklingen, inte minst på klimat- och energiområdet på många sätt. Vi jobbar ju med stora städer runt om i Europa i Eurocities, där vi ju är en av de städer i Europa som är i framkant när det gäller smart utveckling. Och det är också så att, men jag tycker också att företagen på lokal nivå, de är guldvärda. Det är en milsvid skillnad att samarbeta med företag på den lokala nivån och samarbeta på nationell nivå med Svenskt Näringsliv, som är snarare branschorganisationerna tenderar att vara en bromskloss. Så därför så ser man kanske inte hur viktiga företagen är i utvecklingen. Tack så mycket. Och nu skulle jag vilja välkomna Henrietta Palmer, som är vice vetenskaplig direktör på ett stort forskningsprogram som heter Mistra Urban Futures. Varsågod. Tack. Ja, hur skapar vi långsiktigt hållbara städer? Vem tar över när bygget är klart? Vi har redan fått en del inspel på detta, och en första kommentar till de här frågorna är såklart att staden blir ju aldrig färdigbyggd. Att staden byggs kulturellt, socialt och materiellt kontinuerligt utifrån olika behov och erfarenheter av de som bor och de som rör sig genom staden. Och de här flödena formar ju staden till sitt innehåll och ställer också nya krav på en ny infrastruktur.
Så från ett perspektiv på staden som Flux, som i Flux, så kan man ställa sig frågan utifrån vilka idéer om staden ska de här flödena formas och styras. Och hållbar utveckling är ju som vi vet ett integrerat koncept som består av ett antal länkade definitioner. Men dessvärre så tenderar vi att hantera de här var och en för sig och mer sällan göra det omfattande arbete som krävs för att se till de tre definitionerna av social, ekonomisk och ekologisk hållbarhet samtidigt. Och detta kanske på grund av att det finns inneboende konflikter mellan var och ett av dessa begrepp. Så inte nog med att hållbarhetsbegreppet i sig är konfliktfyllt. Vi ska också tillämpa det på komplexa urbana problem som brukar kallas för wicked problems. Och då vi hanterar komplexa problem med lösningar riktade mot endast delar av det här problemet så träder de här konflikterna också fram som målkonflikter inom planering och förvaltning. Och en typisk sån som vi kanske brottas med är just det här med täthet och grönska till exempel. Och vilka argument som tillåts dominera avgörs också av vem som har tolkningsföreträde och vilken urban agenda som råder. Och allt som oftast är detta en urban agenda dominerad av en retorik kring konkurrens. Så istället för att stadens utveckling drivs av det tolkningsföreträde som ges till varje målkonflikt så borde konflikterna utmana oss till att ställa bättre frågor om för vem vi skapar en hållbar stad. Alltså att istället låta en diskurs om urban rättvisa leda utvecklingen. Med en global urban expansion kopplad också till en global migration. Och i det Sverige både intensifierat bostadsbyggande men också en ökad segregering. Så står vi också inför ökad ojämlikhet kring hur tillgången på stadens resurser och rum fördelas. Vi vet att jämlikhet är en förutsättning för ett välmående samhälle. Och urban rättvisa borde därför vara förutsättningen för ett långsiktigt hållbar stad. Och jag som sagt kommer från Mr. Urban Futures, så representerar jag här idag. Och det är ett internationellt forskningscenter som är uppbyggt kring urban forskning. Som har sitt säte vid Chalmers i Göteborg. Men består av 6 så kallade local interaction platforms i det globala syd och det globala nord. Och var en av dessa är organiserad som transdisciplinära forskningssamarbeten mellan universitet, den publika sektorn och civilsamhället. Och detta utifrån övertygelsen att de här komplexa urbana problemen kräver olika typer av kunskap. Men också olika former för integrerad kunskapsproduktion. Och den specifika urbana kontexten för varje plats står i fokus för en forskning som vars syfte är till både att skapa lokala policies men också att bidra till en internationell diskurs. Men vi ser också att de här plattformarna fungerar som nya institutionella rum som är placerade mellan akademi och praktik och som är tillgängliga för bägge men som har en samproducerad agenda. Vi har formulerat en forskningsagenda inom ett ramverk som sammanfattas som Realizing Just Cities, att förverkliga rättvisa städer. Och den här inramningen innehåller inte bara en kritik utan den innehåller också den helt nödvändiga ambitionen att hitta alternativa vägar framåt. Så ansatsen är alltså både att vara kritisk men också föreslagande. Så fokus ligger därför på verbet att förverkliga, det vill säga att bedriva en forskning som med inriktning på hur men också på pluralformen städer. Det vill säga att som metod göra jämförande urbana studier utifrån olika lokala kontext. Och för att förstå hur vi kan nå en rättvis stad så har vi ställt 3 forskningsfrågor. Hur ser en rättvis stad ut och hur kan den realiseras i olika sammanhang? Och vilka initiativ som skulle kunna bidra till att förverkliga rättvisa städer finns och vad har de för verkan? Och vårt bidrag ligger i att undersöka hur det här sättet som vi organiserar kunskapsproduktion på olika platser runt om i världen leder till att förverkliga rättvisa städer. Och i detta organiserandet ligger också att identifiera maktrelationer i förändringsprocesser. Även i form av hur olika typer av kunskap och kunskapskollektiv värderas. Den transdisciplinära och samskapande forskningen strävar också mot att på sikt strukturellt omforma de organisationer som deltar i processerna. Samt att på olika sätt institutionalisera samproduktionen i sig så att ett förändringsarbete kan bli varaktigt. Att kunna förstå hur en rättvis stad ser ut i respektive sammanhang går tillbaka till ansatsen att forskningen inbegriper en idé om att bidra till alternativa urbana framtider. Och för oss så ligger det här föreslagandet implicit i 11 tematiska projekt som har tecknats upp som en början på jämförande samproducerad forskning. Och de sträcker sig från matsäkerhet till migration.
Och frågan är då, hur kan de här bidra till en ny urban agenda med rättvis stad? Vilken ny typ av kunskap kan vi genom dessa nå? Och vad, och också vad som driver en urban förändring? Det finns inga färdiga resultat än, och jag ska bara säga någonting kort om några av dessa projekt. Migration och urban utveckling, det handlar om att förstå hur olika rumsliga lokaliteter samverkar genom nationell och transnationell migration. Hur kan städer planera för mobilitet och för translokala identiteter och behov? Hur kan nyanlända få tillgång till stadens resurser och navigera för en translokal inkludering? Hur överkommer man ojämlik tillgång till staden gällande medborgarskap, gränskontroller och olika former av diskriminering? Det här projektet, Neighborhood Transformation and Development, bygger på att samla erfarenheter från olika typer av professioner som är engagerade inom utsatta områden för att undersöka vilka metoder, praktiker och vilka policies som behöver förändras för att nå en lokal utveckling. Särskilt med fokus då på tillgänglighet till bostäder och modeller för bostadsbyggande. Participatory City är ett kritiskt granskande av själva deltagandeprocessen. Vilken förändring måste komma till stånd för att stötta mer demokratisk styrning? Och hur kan medborgare bli engagerade i beslut, i utvecklingsprocesser, i strategier och policies? När och var öppen deltagande upp mot alternativa bilder av framtiden, och när fungerar det för att legitimera motsatsen? Och slutligen, det här USDG-projektet är ett projekt där vi faktiskt tittar på hur implementeringen av de urbana SDG-målen faktiskt ser ut i de städer som ingår i vår organisation. Så att se staden som en situation av flux ger oss perspektiv på förvaltning och ansvar. Det talar för akademins roll att delta i urbana förändringsprocesser för att ge argument, metodstöd, evidens och teoretisk legitimitet åt processer som kan ha svårt att vinna gehör inom sina respektive organisationer. Och det talar också för att ge stöd åt tjänstemän, åt civilsamhälle och medborgare för att få tid och resurser att delta. Och i att formulera forskningsfrågor. Samt att ge legitimitet att också gå tvärs rådande strukturer. Att drivas av gemensamt överenskomna frågeställningar och att institutionalisera samverkande kunskapsproduktion i form av metoder, resurser och rum. Men också i form av tillit. Tror vi är sätt att skapa långsiktigt lokalt ansvar. Och därför behöver vi fortsätta att undersöka hur utbildning och forskning kan hitta nya former för att tillsammans med samhällets olika aktörer formulera engagerande och relevanta frågor, utveckla nya metoder och teorier och skapa nya mät- och planeringsverktyg för att visualisera men också genomföra transformativa förändringar mot rättvisa städer. Tack. Tack så mycket. Vilken dialog har ni idag med Maria till exempel, som håller på och funderar på det här och kommer att besluta om många nya bostäder och stadsdelar och annat? Just vi har aldrig träffats förut. Jag vet inte om Maria har någon dialog med vår Stockholmsplattform. Men vi har ju en intensiv dialog med tjänstemän. Inte samma intensiva dialog med politiker. Men en intensiv dialog med tjänstemän på respektive plattform. Och särskilt då eftersom Mr. Futures består också av en stor del antal publika organisationer som också är finansiärer av verksamheten. Tänker man likadant kring deltagande till exempel i Kapstaden, Kisumo och Göteborg? En viktig sak för oss har varit att varje stad är unik och varje stad har sitt sätt att organisera den här typen av samproducerad forskning och deltagande. Så att, svaret är nej, det gör man inte. Det finns inget, liksom, ingen modell som vi vill applicera på alla platser, utan varje stad formulerar sin egen sitt eget sätt att göra det på. Så att det ser olika ut, absolut. Men det pågår ett deltagande på varje plats, men under andra olika typer av former. Tack så länge. Då ber jag alla medverkande att komma fram. Och jag börjar med, vill ni kommentera någonting på varandra? Ja. Varsågod Maria.
Jag skulle bara vilja, med tanke på det som du sa om hållbara städer, vi har inte träffats, men det här är ju jätteintressant verkligen. Och här tror jag att vi från Uppsala bidrar på ett bra sätt när det gäller att inkludera de globala hållbarhetsmålen och Agenda 2030. Vi har nämligen integrerat hela Agenda 2030 i vår målbudget för kommunen. Så det är grunden för vår verksamhet nu framöver. Och jag tror att det visar sig redan efter ett år att det ger väldigt bra resultat. Nu hör vi inte tjänstemän som säger att nej, men ekonomin är viktigare eller det här går inte. Nu tar man de tre hållbarhetsbenen på ett mer jämlikt allvar. Och det tycker jag är väldigt bra. Då tror jag gör så att jag släpper ordet fritt och det kommer en mikrofon. Det är Alex, jag har en fråga här. Tar ni och börja med att presentera er? Mitt namn är Inga Karlman och jag är professor emerita i miljövetenskap. Främst de två sista talarna. Vi talar om hållbara städer, vi talar om rättvisa städer. Hur värnar man om högklassig jordbruksmark när man bygger städer? Det är min fråga. Ja, Uppsala slätten. Ja, alltså det här är en otroligt viktig fråga. Och jag kan säga att tack vare det här avtalet vi fick med staten om hållbara, eller de här nya stadsdelarna, så ställde faktiskt regeringen lite tuffare krav på kommunen än vad någon annan tidigare gjort. Så vi fick planera om utifrån de tidigare planerna i översiktsplanen var bebyggelsen skulle ligga. Och det blev väldigt tydligt i det här avtalet att regeringen ställde tuffa krav på kommunen, och det är jag väldigt, väldigt glad för. Därför att problemet är ju det att vi kan ju säga att vi inte vill bygga på jordbruksmark. Men sen om jordbruket läggs ner och de markägarna vill använda sin mark, få in pengarna på det här sättet. Det är ju inte lönsamt att vara jordbrukare idag. Så är ju det väldigt svårt att stoppa, även om vi har planmonopol i kommunerna. Så att det här är en knivig fråga, men jag är väldigt glad att regeringen har, och regeringens utredare var tuffa där i de här avtalen. Tack. Ja, varsågod. Hejsan, Robin Rushdie Al-Sali heter jag och jobbar på Hemsö Fastighets AB. Och jag har en fråga kring resurseffektivitet. Eftersom den mest hållbara byggnaden är ju den egentligen som aldrig behöver byggas. Hur jobbar ni med resurseffektivitet? Är det någon som vill ta den här kluriga frågan? Ja, Allan, jag tittar på dig här. Alltså, vi arbetar med de byggnader som finns. Vi drömmer inte om stadsbyggnadsprojektet. Vi bor där, vi lever där och vi har ett ansvar för att göra detta mer hållbart. Och då är det frågan om två områden. Det är byggnadens energianvändning och det är våra transportmedel. Och det är där som vi har legitimitet, därför att vi arbetar med bostadsrättsföreningarna. Bostadsrättsföreningen har inget ansvar för klimatfrågan. Men de har ekonomiska intressen, de är ekonomiskt ansvariga. Och det som är poängen med det vi gör är ju att det är både bra för deras ekonomi och bra för klimat och miljö. När vi kan visa på att man genom relativt enkla åtgärder, optimering till exempel, man drar ner 20% på energianvändningen. Man kan genom de här investeringarna som jag nämnde, man sparar 500 000 per år. Och det där är någonting viktigt i varje förening och det skapar ett intresse för de här frågorna. När vi startade arbetet så bestod Sjöstadsföreningen, som är paraplyorganisation för bostadsrättsföreningarna, av 17 bostadsrättsföreningar. Idag är det 51. Varför? Jo, de har upptäckt att det här är ju väldigt viktigt. Och vi har kunnat förse dem med hjälp, det som vi kallar för Eco Drive, med genomgång av deras energisystem utan att det kostade dem en slant. Men de kammar hem pengar på det här och de gör nytta för klimat och miljö. Det är vårt sätt att bidra till resurseffektivitet. Jag också tänka på flera sätt. Vi har ju infört en bostadsförmedling i Uppsala med syftet att få en bättre omflyttning i bostadsbestånden. Det är viktigt för att
ensamhushåll inte ska ha sitta i stora lägenheter och sitta fast där. Och det är ett sätt att bli mer resurseffektiv. En annan sätt är att vi bygger om vårt stadshus i Uppsala. Och nu kan vi bygga ut stadshuset lite grann och flytta in 12 kontor in i ett hus med en smartare planering och ett mycket mer resurseffektivt tänkande kring kontorsutrymmena, så sparar vi resurser på det sättet. Så att det finns många sätt att tänka resurssmart. Har jag någon mer? Ja, varsågod. Ja, jag heter Ingvar Thorn, pensionär numera men tidigare på Europeiska miljöbyrån. Jag är en lite orolig för när det gäller ekologisk hållbarhet så att säga. Och frågan är kanske framförallt då till Mistra-projektet. Tar ni hänsyn till folkhälsoaspekter i det ekologisk hållbarhet, va? Ja, men vi har ju problemet här med urban sprawl, alltså expansion av städer ut så att säga, med tätortsnära områden, va? Leder till ökade transporter. Vi har ju också den här välkända tätortsfaktorn eller livsstilsfaktorn som leder till astmaallergier. Det måste ni liksom inte glömma, det där gamla problemet. Det är fortfarande inte löst. Tack. Ja, Henrietta, vill du ta? Ja, ser man som alla de här frågorna integrerade så blir ju hälsoperspektivet en del av alla de andra perspektiven. Och vi har till exempel haft ett livsstilsprojekt ju som tittar på livsstilsfrågor i relation till klimatpåverkan. Jag tänker också på att vi mer och mer börjar titta på relationen mellan stad och land. Vi tenderar ju liksom att fokusera på bara de urbana miljöerna men inte se, och mycket resurser kommer också till de urbana miljöerna, och detta på bekostnad också av en omvärld, en landsbygd. Och det är, vi försöker mer och mer titta på hur stad och land samverkar och hur det kan samverka i större utsträckning, och där finns ju också de här frågorna med. Cecilia, tar ni och tittar någonting på det här? Inte just när det gäller de smarta elnätsprojekten. Men i ett annat projekt så har vi tittat på forskning just när det gäller interaktionen mellan de olika hållbarhetsmålen. Och då är det alltså inte de här större aspekterna ekonomisk, ekologisk och social, utan de från Parisavtalet, Agenda 2030. Och där har det kommit under de senaste 2 åren kan jag säga väldigt mycket forskning för att titta på hur de samverkar, motverkar eller på något vis att man ser målkonflikter, och just på det sättet som du beskrev att man kan ställa frågor utifrån det, vilket är väldigt intressant. Därför att det också blir, man kan få komma ner på en mer konkret nivå. Och det kan bli ett instrument för beslutsfattare i samhällsplaneringen. Så det tycker jag är väldigt intressant och positivt. Vi satsar ju väldigt mycket på cykling i Uppsala. Vi vill ju bli Sveriges bästa cykelstad. Och cykeln börjar ju bli lite grann en livsstilsmarkör också. Allan berättade om elcykelsatsningarna i Hammarby Sjöstad, och vi har ju motsvarande satsningar i Uppsala kommun. Och cyklingen bidrar ju verkligen till hälsofördelar. Mindre utsläpp i trafikmiljön naturligtvis, men också en bättre hälsa för de som cyklar. Så att det finns ju verkligen win-win mellan hälsa- och miljösatsningar. Och de borde vi bli mycket bättre på att uppmärksamma och försöka stimulera ytterligare med nudging och livsstilsargument. Ingvar, som bor i Hammarby Sjöstad som jag, känner ju till att vi har ett luftproblem, nämligen Södra länken. Och där gör ju stan sina mätningar. Men vi tror att vi ska vara mer aggressiva på den här punkten. Vi ska ha Internet of Things som ett hjälpmedel för att följa detta. Vi ska i realtid kunna följa vad som sker. Därför att det är mycket med vindar och annat som avgör om vi får in det i stan. Så det är ett exempel där vi kan använda tekniken för att höja ambitionerna på miljöområdet. Varsågod. Mårten Lindström. Mårten Lindström heter jag. Hörs det något? Ja. Egen konsult. Lite fråga till Allan.
Det ni gör i Hammarby Sjöstad, det har ju satt igång kan man säga 10 år ungefär efter inflyttning. Just det. Gör Stockholms stad någonting för att motsvarande boende engagemang ska sätta igång i norra Djurgårdsstaden, Liljeholmen, Årstafältet och så vidare lite tidigare? Det riktigt hållbara är ju att det är de boende som tar hand om mycket. Och det är bra om de följer från början när de flyttar in. Stockholms stad har via stadsdelsnämnden i Östermalm intresserat sig för vad vi gör och försökt få igång motsvarande aktiviteter. Men det har inte riktigt fastnat ännu. Och det är kanske så att det krävs några år till innan det är möjligt. Samtidigt är det ju mer komplicerad stadsbyggnads alltså med den gamla staden, Jordtagen och så runt omkring. Det är kanske svårare att få till stånd det här än det är i väldigt vårt väldigt koncentrerade område. Men grundläggande är ju det här att när man bygger en ny stad, som man då fortfarande gör i norra Djurgårdsstaden väldigt mycket, men fortfarande också i Hammarby Sjöstad, vi är 20 000, ska bli 30 000 om 10 år, så är det ju så att nyproduktionen, det är ju en top-down-process. Och det måste vara så. Det är stadshuset. Hammarby Sjöstad, Mats Hult sa, detta ska bli det bästa som har byggts någonsin. Dubbelt så bra. Och det var en kraftfull ledning också för det. Och det där är viktigt om man ska bygga riktigt bra. Men sen när folk har flyttat in, då vänder spelet. Då är det inte stadshuset som fattar besluten där uppe, utan det här uppe som besluten fattas. Vilken bil ska jag ha? Hur ska vi hantera vårt energisystem? Hur ska vi sköta återvinning och så vidare? Så det är den processen som man måste få igång. Och det skulle jag se att kommunerna tog lite mer på allvar. Vi är befolkningsmässigt 2% av Stockholms stad. Det finns då 50 stycken till liknande stadsdelar, eller delar av stadsdelar, som behöver göra samma sak om vi ska nå klimatmålen. Och Stockholms stad har ju ambitiöst har tagit ner det som är nationella målet 2045 till 2040. Vi tittar nu på ett klimatmål 2030. Vi vet att ska Stockholm komma fram 2040 så går inte alla i bredd. Några måste gå före. Och det ligger som här i Hammarby Sjöstads gener att vi ska gå före. Så vi tittar nu på, kan man skriva ner det här Parismålet till en stadsdel och säga 2030? Och det har vi KTHs hjälp med att göra. Och då säger svaret, ja det kan ni, men bara om Stockholms stad gör lite mer. Så vi använder nu detta för att pusha Stockholm lite aktivare. Sen så går vi från andra sidan, från 2018 och framåt. Hur ska vi då dimensionera våra åtgärder? Vilka ytterligare åtgärder behövs? Och så har vi då provisoriska mål för 2025 och sen 2030. Ett exempel, laddutrustningen. Vi har nu, som jag sa, 250-300 laddplatser utrustade. Vi räknar med fördubblade i år och vi ska 2020 ha minst 20% av parkeringsplatserna utrustade. Och räknar man då framåt så kan man säga 2025 så ska det vara 50%, 2030 ska alla. Då kan ingen säga att man behöver ha en bensindriven bil eller fossildriven bil, utan då finns alla förutsättningar. Ungefär så resonerar vi. Och det är det här att vända ifrån top-down till bottom-up-ansats. Tack så mycket. Och jag tror att det var sista inlägget. Att gå från toppen och sen ta och även vi som finns i botten ta vårt ansvar för hållbara städer. Och jag vill tacka alla er som kom hit till Nobelmuseet. Och jag vill tacka er som sitter hemma eller på jobbet och kollar. Och nästa formasfrukost är den 17 maj. Och då är ni hjärtligt välkomna hit. Och till dess så skulle jag vilja rekommendera att ni läser vår webbtidning där vi presenterar hållbarhetsforskning. Den heter Extrakt. Och vill ni prenumerera så finns vår chefredaktör här. Katarin står här nere. Så ni kan skriva upp er på lista eller går ni in på webben och då är det extrakt.se. Så jag hoppas vi ses i maj och tack för idag och hoppas ni får en riktigt bra dag. Tack så mycket. Tack.